Välkomna till Jyrgas Gaming Show. Och tänk att du går i skogen. Och sen så helt plötsligt så får du se en trädkombination som ser ut så här. Vad tänker du då? Ja, jag tar fram min AK och skjuter lite tror jag. Idag ska Jyrgas Gaming Show handla om Far Cry 2. Och det där såg du ett exempel på hur bra map editorn är. Jag kan berätta, förklara lite vad Far Cry 2 går ut på. Och visa naturligtvis. Det här är när man åker bil i Far Cry 2. Det gör man väldigt mycket. Man åker bil väldigt, väldigt mycket i Far Cry 2. Och här ser ni kartan med alla vägar och så. Så det är någonting som jag gör väldigt mycket i Far Cry 2. Man åker bil för att ta sig till ställen. Fram och tillbaka, hit och dit. Någonting mer man gör i Far Cry 2, det är att laga bilen. För i varje checkpoint som man åker förbi så blir man beskjuten. Så då måste man laga bilen. Sen i Far Cry 2 så måste man också unjamma sitt vapen. För det jammar väldigt ofta. Sen så kör man bil. Och som sagt, det är väldigt mycket bilkörning i det här spelet. Det är nästan så mycket bilkörning att det är lite löjligt att det är så mycket bilkörning. För kartan är extremt stor. Spelet är ju för sig extremt snyggt och detaljerat. Och mycket förstörelse. Man kan typ skjuta sönder träd och spränga saker. Men det huvudsakliga i spelet är faktiskt bilkörningen. Och här gäller det att man är ganska duktig på att köra bil, för annars kan det gå riktigt illa. Och som sagt, när man kommer till checkpoint så blir man beskjuten. Och när man blir beskjuten så måste man ju naturligtvis laga bilen. Och när man har lagat bilen och blir beskjuten och man ska skjuta tillbaka, så måste man ju naturligtvis fixa sin jammade pistol. Eller vapen, som det blir när den är gammal. Någonting mer man gör i det här spelet är att svara i telefonen. Det gör man också typ stup i kvarten. Ja, det gör man. Och sen letar man också diamanter som ligger i väskor runt om på kartan. Och här så låter det dit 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 när man får en, och så ser den där gröna pricken som jag har på min GPS som också ser vart den är. Och nu är den här någonstans. Där, så ser den ut. Så, och vad gör man med det här spelet då? Kör bil såklart. För bilen är det bästa sättet att ta sig fram i det här spelet. Det har vi troféer och allting annat sånt där skojigt. Men det roligaste, det är att köra bil och laga bil såklart. Och laga vapen som fastnar när det är som allra sämst, när de står och skjuter på en. Men det finns också lite gameplay, riktigt gameplay där man får skjuta lite och sådär. Och här ser vi lite sniperskott, missar jag såklart. Men som sagt, ja, vad tycker jag om det här spelet då? Jag tycker det är ganska roligt, förutom att man måste åka så himla mycket bil och fixa bilen och laga vapnen och hit och dit. Men annars är det riktigt, riktigt kul faktiskt. Att köra bil och bli beskjuten. Nu blir hon galen här. Oj, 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 oj. Just det. Först tänkte jag så här, ska jag ta med multiplayer och visa hur multiplayer ser ut? För ett sånt här spel, i dagens spel, måste ju ha ett bra multiplayer för att vara någonting, känns det som. Och det här spelet har ett multiplayer. Jag tycker multiplayer-delen är bra, men de som har gjort det här spelet, Ubisoft, de har ju verkligen våldtagit oss i rumpan med det här spelet. För efter varenda match man spelar online, så blir man utkickad till, inte till lobbyn och inte till multiplayer-menyn, utan du blir utkickad till huvudmenyn. Så du måste gå från huvudmenyn in till multiplayer-menyn och sen söka matcher och grejer och fixa det. Alltså, och grejen är att det här spelet har funnits väldigt, väldigt länge, och det känns som att en patch skulle fixa det här. Men jag har läst på lite. Jag har gått runt på forum och läst lite. Och vad det verkar, så verkar det som att Ubisoft vill att det ska vara så här. De vill att man efter varenda match man har spelat ska man bli utkickad till huvudmenyn. Och sen gå in i multiplayer-menyn och så vidare och så vidare.
Det är ju riktig rumpa alltså. Riktig rumpa. Så därför valde jag medvetet att inte visa någonting överhuvudtaget av det. Bara så ni vet. Men en sak som är helt underbar i det här spelet, det är Map Editor. Och det ska jag visa någon annan gång, för den är ju så helt klockren. Det är nog det bästa jag sett någon gång. Ja, tack allihopa. Vi ses på tisdag. Puss och kram.